Tjena YouTube! Och hej snusse! Klockan är nu 4:58. Och jag tänkte som så. Jag har gjort upp en annan kanal för länge sedan. Då jag har filmat. My son, när jag sover. Mest för att fånga det mesta av... Vad fan? Hold on. Ah. Långa snusfilm. En film. Jag glömde att rensa snusen. Jag råkade spötta ut på madrassen förut. Jag har faktiskt gjort detta tidigare. Som sagt. Så jag funderar på om jag gör detta första gången hemma här. För jag minns att jag gjorde det innan. Filmade jag mig när jag låg och sov. Så jag somnade. Men jag kommer att ta bort kameran så att jag ser... Alltså jag ser att det lyser, men så att jag inte ser vem jag känner ligger och sover, så kommer jag ha en VLC, inte det det heter. Jo, VLC Media Player på, så att det visar svart bakgrund. Jag stänger inte av datan alls eller TV:n. Så kommer du snusse få uppleva när jag lägger mig till rätta och sover. Så om jag pratar i sömnen. Och vad jag säger i sömnen, om jag rör mig i sömnen, jag går i sömnen ibland nog. Och jag pratar på engelska och på svenska om konstiga saker ibland. Så obs på det. Så det är ingenting jag säger för att få views. Det är någonting jag säger som är okontrollerat. Jag kan inte kontrollera det på grund av att jag drömmer någonting om det. Förmodligen så drömmer jag inte alltid om saker jag säger när jag pratar i sömnen. Jag får ju se till att jag inte visar kuken och häva. Okej, skinkan för honom är ju inte så farligt egentligen, man har picken. Den tänker jag visa framför er. För jag ska ju ladda upp detta till allmänheten på YouTube så alla ser. With that being said, ska jag lyssna på ASMR under tiden. Om ni hör ljudet, det är bra för er. Och just nu så lyssnar jag på Catherine ASMR. Det är alltså en ASMR... ASMR-artist som gör fast aggressive things ljud, och jag får sätta telefon på laddning också. Så den där ni väl ser lyser upp, eller om jag kan, ja, jag kan ju släcka ljuset på den och släcka skärmen för den spelas i bakgrunden. Och med det sagt så ska jag ta och göra så här nu direkt. Så, då ser inte jag mig själv. Men ni ser ju fortfarande mig. Jag tror jag får byta snus känner jag också. Så det här är väl typ andra tredje gången jag gör detta. Jag tycker faktiskt det är lite kul. För att det visar att jag vågar göra video. Och lägga upp det även om jag kanske pratar i sömnen. Men det är ingen snusvideo. Jag nämnde en snusvideo. Jag hoppade i början. Men jag har ju filmat cirka 4 minuter. Och jag, innan jag glömmer att säga det. Videon stannar vid 3 timmars. Tiden på videon.
Jag kan tydligen inte filma mer än så. Jag kan kolla upp det under dagen. Om det finns ett sätt att kanske förhöja tiden. Men vi får se. Och with that being said. Ska jag lägga mig. Och ni ser mig. Men jag ser svart skärm just nu. För jag har VLC utan någon video på. Jag har dratt helt till svart. Innan videon startar. Typ, på vilken video som helst. Så nu ska jag starta ASMR. Och lägga mig till detta. Så vi syns. Eller ni ser mig men jag ser inte det. Och ni behöver inte bli oroliga eller rädd för att jag pratar i samma. Alla gör ju det typ. Jag brukar lyssna på en smal i förväg och så tar man hörlurarna och lägger den åt sidan. Ser ni det? Jag brukar ligga på den sidan och huvudet ditåt. Eller ansiktet ditåt. Det var väldigt högt det här. Så. Intressant video. Jag har redan för säkert 5-6 minuter nu. Men nu så var jag inte så. Ska sova. För snusses skull. Oh fy fan vad det luktar. Alltså det här är inte sköj alltså. Jag måste duscha på pungen när jag är på vapen. Det känns redan härifrån. Ja. Och så brukar jag faktiskt ha t-shirten under den. För att få det lite kallare. För jag tycker inte om att ligga med huvudet på en varm kultur. Faktiskt jag tycker inte sån näven när jag fryser. Jag saknar min snus så jävla mycket då. Så jag vet inte om det här var den bästa videon. Jag blir ju för fan stressad. Men det är skönt ändå med lite för fast aggressive ASMR man. Jag tror att det var den där The Lunar Night. Fingersnappy. Men den kan jag höja på. Work with transformation. Clear and cold cut. Fan vad bra. Yeah, what a joy. Shut up. Fucking video alltså. Hon pratade mer än vad jag trodde. Men nästan majority av den här videon så är det ju fan. Det inte, alltså det jag lyssnar på inte den här videon, inte den. Inte ni som pratar ganska mycket i sina videos när jag lyssnar på er som var. Men i den här videon så pratar du inte så jättemycket. Och det är rätt gott. Jag har finger, man knappar på fingrarna.
Det är riktigt jävla nött. Lite hypnotizer nu bara. Enough talk. Det är som balance drugs. Shout out to balance drugs. Den här var 13 minuter lång så jag lyssnade på hel och sen så bara klarade jag och hörde den. Så ni ser det. Det gör inte jag sen, men det gör jag alltid innan jag lägger mig för att sova och sova. Jag försöker bara slappna av mig. Eller så brukar jag lyssna på halva den här videon också. För hon typ pratar om att du ska knäppa fingrarna in i kärlet. Och säger alla kroppsdelar typ. Förutom dicken. Så det är typ där jag brukar avsluta efteråt. För jag tycker det är riktigt jävla tinglig och relaxing när man säger det. Typ bara snapping into your mind, snapping into your eyes, snapping into your mouth, your lips, throat, lungs, spine, spleen, allt det här. Stomach waves då. Legs. Feet. Allting. Och så brukar jag vända på kuddarna. För att det blir varmt. Enough talk. Balance checks. Shout out to balance checks. Så vi ska svartna av. Och så ska vi hålla kraft. En upptak. Gilla upptak. Gilla en mask. Nej. Red Boys. Shout out to Red Boys, by the way. Eminem. Kills the Cage for Howard Jones. David Jones and Lord Voldemort och Bellatrix Lestrange. Och min snusse. Ska shoutout till min snusse också. Den var jävlas. Ja, också allt förutom snusse då. Jag jävlas inte med min snusse. Min snusse betyder allt för mig. Ja. Vad säger min snusse när det snusses i sin snussetidningen? Om du orkar se hela den här videon så är jag imponerad. Där, nu ska jag gå natt. Nej, min ryggliga ligger nog i ryggsäcken. Ryggliga i ryggsäcken. Men god natt. Nu börjar man med den där focusing into your mind och sånt.
som pausen. By the way, min dator har snart varit ikopplad i TV nu i ett år. Han är ute i februari.
Nu är den klar.
Mm.
Mm.